dedikerar hela föreställningen till din enda hjälte, nämligen Björn Afzelius. Ja. Varför är han din hjälte? Ja, för det första så har jag inte för vana att dedicera. Heter dedicera eller dedikera? Kan vara en smaksak. Okay. Jag har inte för vana att göra det. Det är första gången. Jo, det gör jag för att han är min enda hjälte som jag har haft någonsin. Och jag menar, någon, liksom är man så pass, haft så pass tunga och trasiga erfarenheter av livet som jag har haft och så vidare. Allt medan åren har gått så har det varit jävligt skönt att få behålla någon illusion. Så att det är bra att ha en hjälte. Och Björn Afzelius är och var och är min hjälte. Men exakt vad är det i Björn Afzelius texter eller sånger som har fångat dig? Eller är det hans person? Ja, för det första så tycker jag att han som person är otroligt attraktiv som artist och man. Han är helt motsatsen till mig. Han har samma ilska i sig, va? Fast han ser ju välkammad. Det är en välkammad ilska, medan min är en icke-välkammad. Han är väldigt förfinad. Och hans röst ligger väldigt långt ifrån. Han sjunger nästan som en kastrat, gör så. Så sjunger han, men ändå med den här liksom stiliga frisyren som aldrig liksom... Vi blir förälskade på Stena Line på väg till Fredriksdal. Vi blir förlorade på Lastbjörnsträde i det smaga Köpenhamn. När polisen sprängde lönntrogen sa jag skål för friheten. Men då kom Evelina, så polisen gick igen. Oh, Evelina. Kom ni att umgås någonsin? Man ska inte möta vissa personer. Nej, du var rädd för att bli besviken. Ja. Jag har ju inga illusioner överhuvudtaget. Människor är stora kräk. Men inte Björn, eller? Nej. Nej, han är inte det. Han var inte det. Du har skrivit här på ett ställe att du är präglad av honom som konstnär och som krigare. Vad krigar du mot? Jo, alla kulturjournalistgrisarna som ständigt skrev ner honom. Va? Här står denna människa som utger sig för att vara socialist. Vad sjunger sina dansbandssmöriga låtar i tajta jeans, platåskor. Egentligen socialist som man påstår. Och egentligen bara ute efter ett knull. Men de visste inte det Pierre Schori berättade i programmet om honom efter hans död. Alltså två gånger så åkte han till exempel till Kuba. Som han, fast officiellt fortfarande Castro än, sedan lovsången Tanken Havanna. Men i caset hade han miljoner till motståndarnas, mot regimens, deras familjer eftersom deras män satt i de djupaste fängelsehålorna. Vid dessa två tillfällen så riskerade jag Afzelius mer eller mindre liv. Men han hade försvunnit för alltid om detta kommer fram. Ulf Dageby, som var en vän till honom, sitter i hans kök i Göteborg. Och de tipsar eller något sånt där. Och så ringer de och bombar till Palestina. Och förråden är slut på medicin och penicillin och kvinnobarn dör. Och så Palestina-gruppen i Sverige ska ha stödkonsert i Stockholm för Palestina. Och då ringer man då de två världsrekordhållarna i gratisspelningar. Thåström och Afzelius först då. Och då så säger Afzelius, nej jag kan inte det här fredagen. Alltså, han lämnar tipsraden och säger, jag kan inte den här fredagen för jag är i Umeå med mitt band. Men fredagen därpå så spelar jag på ett utsålt konserthus här i Göteborg. Ni kan ta de pengarna. Så ja, nu har det Manchester United. Han går bort. Okej, killen var rik. Jävligt rik. Smedsonen tjänar en och annan krona. Men ändå, det är inte alla som skulle göra det. Och det här tar de här grisarna, det tar de inte upp för fan någonting, va? Men du talar... Han är kul för fan. Ja, men du talar om honom, om den här kritiken mot honom. Han var väldigt populär, han gjorde flera låtar strax innan han dog, de sista åren. Som spelats väldigt mycket på radio, var populära men fick ganska dålig kritik. Och sådär. Så att han var på något vis en outsider i vänsterrörelsen. Har du också känt dig som en outsider på det sättet? Ja, jag är kristen och jag är socialist. Och jag är verkligen en outsider i vänsterrörelsen. Jag har ingen tillhörighet varken i kyrkan, en kristen eller som socialist. Och Vänsterpartiet kan jag tyvärr aldrig mer rösta på. Jag menar, någon mer... som uppfyller Moderaternas budskap. Jag vill bli en glad showartist, ingen tråkig kontorist. En Gudrun Schyman får man ju leta efter, va? Snacka om att satsa på sig själv. Så jag kan aldrig mer rösta på Vänsterpartiet. Jag är jätteledsen för det. Så att jag är verkligen en outsider.
Du skriver också att han har varit väldigt viktig för din tro på människan som föränderlig. Vad är det som ska förändras? Vart? Nej, men han var ju någonstans så här, läromästare sådär. Den här näst sista plattan, Tankar vid 50, på Mäster Olofs tid. Så här är det, att driver man ett budskap så mycket som Afzelius gjorde på ett helt annat sätt än Vige, som är en kompanjon som jag har, jag vill inte säga emot, han är blank för mig. Flickan och kråkan är bra, där började jag och där slutade jag. Märkligt att han var läromästare till Afzelius, för mig är det ju tvärtom. Men den här förändringen, så att säga, vart är ju... Va? Vart förändringen? Det här, alltså människan som förändrar. När man är så liksom... Om man vill påverka människor så måste du riskera att vara svart och vit. Och lite fyrkantig. Och riskera att få höra det. Okay. För att förändra människan. För det är droppen som urholkar stenen, måste tjata. Nu är han där igen och han har inga svart och vit. Ja, visst, men riskera det så kommer någonting gott ur det. Och sen, jag menar, han, nyansernas man, du vet väl inte de någonting om han var eller inte? Det är såklart han var, jag bara läste texterna. Om du, apropå texter, skulle välja en låt ur hans produktion, vilken skulle man då? Ja, det är den platta som kommer ut på Stunt och efter hans död, som heter Elsinore. Elsinore är ju då för den beläste. Min gosse, jag ska berätta för dig. Nej, det är ju alltså Hamlets slott. Elsinore, slottet heter ju egentligen Helsingör och ligger i Dragör, men the English actors, de säger Elsinore. Och där finns alltså en sägen som Shakespeare redan då har talat om, att den som bor på Elsinore slott, han är dömd, eller hon, är dömd att aldrig, att bara kunna ge, aldrig kunna ta emot. Så han summerar på något sätt sitt liv i den sången, som också plattan heter Elsinore. Så det är titeln och titellåten. En slags summering av sitt eget liv som är ganska bittert. Och han spelar in den 11 dagar innan han dör. Och man hör på rösten att den är... Alltså han är fylld av cancer i kroppen när han står där och spelar in. Så bara det är magen. Dessutom så hörde jag den första gången när jag var på anstalt och blödde liksom dygnet runt ändå. Så att ett sår mötte ett sår. Kan vi få höra det? Ja, första och fjärde versen bara. Mm. Ja. Håll i hatten här. I ett tomrum av sten bakom galler av järn. En tillsluten port av solidaste trä. Om en smärta som gror som en svulst i hans bröst. Där står han och sneglar mot Sveriges kust. I dyster begrundan av sin ömkliga lott. Att få försmäkta på Elsinore slott. Han sålde sin boskap, sin mark, sitt slott. Allt han tjänade, det skänkte han bort. Men den som får gåvor, han vill ofta ha mer. När hjälpen tar slut blir en nödställe vred. Så han skördade ont av det goda han sått.